Hej och välkommen till vår tv-show. Här har jag snöjer. Hur mår du? Jag mår jättebra. Jag är jätteglad att få vara här. Vi har gjort ett tal på stan som vi ska visa för dig. Titta där. Ja allesammans, nu står jag här i stan och vi ska nu gå runt och fråga folk och se vem han är. Så, häng med! Vet du vem det här är? Ja, det vet jag. Okej, vet du vem det är? Ösnöje, ja. Har du något bra minnen om honom? Ja, han är rolig. Bra komiker. Okej. Men om han skulle se det här, vad skulle du säga till honom? Ja, kör på med ditt race. Du är en skön snubbe liksom. Fortsätt med det du gör. Vet du vem han är? Ja, det vet jag. Okej, och det är? Ösnöjen, så uttalar jag det i alla fall. Ja. Men om du ser honom, vad tänker du på? Jag tänker på politisk satir. Ja. Ja. Ja, men det låter bra det så. Har du någonting att säga till honom om han skulle se det här? Ja, jag hoppas att han... lycka till. Det är enklast att säga så. Ja, det är jättebra, ja. Ösnöjen. Ja, det är jättebra det. Vad tänker du på om du ser honom? Stand up, komedi. Ja, komiker. Vet du vem han är? Det är väl Ösnöjen. Ja, jättebra. Vad tänker du om du ser honom? Jag ser honom, han är fett rolig. Ja, det tycker jag också. Ja. Det är i så fall komiker igen. Ja, det är han verkligen. Jag vet, jag var på hans show för jättelänge sedan. Jag kommer ihåg att han var kul. Men mycket mer så kan jag inte säga. Jag kan inte säga att jag håller koll på svenska kändisar. Okej. Men har du någonting att säga till honom om han ser det här? Om han skulle se det, du är svinrolig. Fortsätt göra det du gör så. Ja, men, tack så mycket. Ja, tack. Ja, folk är snälla. Ja, ja, visst. Alla är snälla. Ja. I samhället. Ja. Hur visste du att bli komiker? Och hur jag visste att jag skulle bli komiker? Mm. Jo, jag testade. Man vet inte om man är komiker. Nej. Alltså, för att ibland ser man saker som inte alls är roliga. Men jag tänkte att jag provar på och så skrattade folk. Och så tänkte jag, aha, ja, de är så dumma att de skrattar, då fortsätter jag. Mm. Då kan jag klara mig och få lön för det här. Mm. Så att jag fortsatte. Så tack vare att folk har dålig smak så fortsätter jag. Jag är jätteglad att kunna få göra det jag gör. Jag har hittat lite av mitt hem så att säga. Mm. Jag skådespelar och så kör jag stand-up comedy och jag älskar det. Okej, när håller du på att du vill vara komiker då? Ja, jag kom ju på det, vad kan det vara, 99, där någonstans, 1999, då kände jag, men nu vill jag testa på det här och se hur det går. Och det gick bra första gången, andra gången gick det åt helvete, ursäkta. Men då var jag jättedålig, herregud vad dålig jag var. Men hade det varit tvärtom, då hade jag kanske inte kört, om det hade gått jättedåligt första gången. Mm. Då hade jag bara, nej men det här är inget för mig. Men eftersom det gick bra första gången och jättedåligt andra gången, så började jag tänka ut så här, varför gick det dåligt? Hur kan jag göra för att det ska bli bättre och så vidare? Så okay. Vart på dina skämt ifrån? Från samhället. Alltså det är bara att kolla på vårt samhälle. Det finns jätteroliga saker, jättesorgliga saker, saker som man kan bli upprörd över, saker som man kan också skoja om. Så jag läser jättemycket nyheter. Jag är nyhetsnarkoman. Kan du få några skämt utifrån också, alltså från stan? Ja, det är det. Alltså, ibland så tittar jag på folk hur de agerar och reagerar på andra. Så tänker jag, det där var ju jätteroligt. Ja, men du vet. Ja. Vad är det roligaste du har gjort? Det roligaste jag har gjort? Det har jag nog inte gjort ännu. Faktiskt. Nej, men jag tänker alltid, jag måste göra bättre saker, roligare saker. Var duktigare och var mera påhittig, hitta nya. Alltså, jag har inte gjort ännu någonting som jag tycker är jätteroligt. Utan jag kommer göra ännu bättre saker, hoppas jag. Men man vet aldrig, karriären kan ju ta slut imorgon. Alltså, det tror jag inte. Ja, det hoppas jag inte heller.
ta i trä. Ja. Eller här, det är samma. Vad är komedi för dig? För mig, alltså det kan ju vara mycket för andra, men för mig är det att att kunna skämta om det mesta, alltså skoja om allting, men allt man skojar om behöver ju inte bli roligt. Och det behöver inte vara roligt heller. För vissa kan det vara roligt, för vissa kan det vara jättetråkigt. Men jag tror att komedi, det ska vara lite gränslöst. Mm. Man ska kunna skämta om allt och alla. Mm. Men med ett hjärta, tycker jag. Mm. Nu kommer roligt, tycker jag. Brukar du skratta dig gärna skämt? Åh, jag gjorde det i början. Då tyckte jag, ja, men det här är ju kul. Men sen, ju mer jag lyssnade på mig själv, desto mer tänkte jag, fan, du är inte rolig alls. Så numera så skrattar jag faktiskt inte åt mina egna skämt. Men jag skrattar åt andras skämt, åt mina kollegor och så vidare. Men jag tänker alltid att det jag gör, det jag skriver, ska vara så roligt som möjligt. Så att, och jag ska tycka att det är kul. Mm. Jag gör inga skämt så jag tänker så här, undra om de tycker det är kul. Utan jag utgår från mig själv. Jag tror att om man börjar skriva så här, det här kan publiken tycka är kul eller inte, då tror jag man förlorar sig själv. Du drar skratt åt något roligt också. Du drar skratta ibland. Ja, ja, visst är det så. Det är bra att skratta åt allting faktiskt. Mm. Ja. Man ska, jag ibland kollar mig själv i spegeln och skrattar också. Jag tänker, vad fan? Alltså, man ser ju för jävligt ut ibland på morgonen, eller hur? Nej, men man kollar, man bara, vem fan är du? Och så, det är ju jag som pratar för sig själv. Så det är så. Ja. Okej, nu kommer en till roll, tycker jag. Ja. Eller den här. Ja. Vi har en överraskning till dig som jag visar dig. Här kommer den. Okej. Okay. Ja. Vad är det för överraskning? Det var det jag. Det var det jag. Det var som en tjej som kom med överraskning. När det svenska blir arg så svävar det över. Och bara, nej! Men nu! Nu tycker jag inte längre! Då vet man det i far och färra. För nu är svenskar arg. Men då kommer de här uttrycken och förstör allt. Men nu är kokta fläsken stekt. Och så tänk som muslim som bara, jag skiter i det om det grillar eller inte, jag äter inte. Men nu har du satt din sista potatis. Men nu har du skit i det blå skåpet. Någon gång måste det ha hänt att någon har skit i det blå skåpet. Jag tänkte, helvete, slängde skåpet och gick. Och sen det värsta av allt. Men nu är måttet rågat. Nu tur jag inte längre. Och så börjar man tänka, vad är det som händer? Ska du bli kommunalpolitiker eller landstingsråd? Eller kasta bajs på fönster eller ta sönder någonting? Men nu skriver jag en insändare. Åh, vad glad jag blev. Vad roligt. Nej, men det här är det största erkännandet jag har fått. Nej, men att man skojar om en, det är jätteroligt och driver mig. Det här var mycket roligare än jag själv. Ja, men det var det ju. Det var jättebra. Och jättebra jobbat, verkligen. Fantastiskt. En applåd. Okej, fråga 8. Vad man tänker på med komiker? Vad man ska tänka på? Mm. Ja, att vara modig. Att kunna stå på scen. För ibland skäms man ju att stå på scen. Man tänker sig, nej, inte ska jag. Man skäms och man tycker att man är dålig. Och så. Men man ska vara lite modig. Och sen så ska man tänka på att man ska skriva skämt som man själv tycker är roligt. Mm. Inte vad andra tycker är kul och så vidare. Nej. Det tror inte jag på. Och sen så ska man vara en positiv, alltså, människa. Mm. Alltså tro på sig själv på det sättet. Så att ja, det är nog det. Mod och skriva mycket. Mm. Och tro på sig själv. Okej, har du några tips då? Ja, tipsen är att öva. Testa på kompisar. Testa inte på flickvän eller pojkvän. Då går det åt helvete. Alltså. Nej, men det har inte gått någon gång när jag har testat för någon tjej jag har varit ihop med. Oftast så har de varit djurvänner för att de tycker om mig. För jag är så hårig och tycker att jag är djur. Nej, men då har de alltid varit så här. Nej, det där var ju inte roligt.
Ja, men jag tycker att det är kul. Nej, det där kommer inte funka. Och då får man ju dåligt självförtroende. Man tycker själv det är roligt man gör. Man tror på sig själv. Ja, ja. Men så har jag testat det då inför folk. Mm. Alltså inför en publik. När jag inte testat det för min flickvän och sådär. Då funkar det ju. Och då tänker jag, men det är ju hon ja, jag fattar inte. Ja. Men det visar ju på att hon har bra smak som inte tycker om mina skämt. Mm. Jag vet inte. Jag vet. Man vet aldrig. Okay. Ja. Men tipsen är att testa, skriva. Och pröva hela tiden. Mm. Hur kommer du säga att det är nya franska filmer? Att det är för att jag är porrskådis. Nej, jag skojar. Nej, jag kan franska. Och jag pratar franska. Inte jättebra, men tillräckligt bra för att få vara med i några franska filmer. Okay. Så jag är jätteglad. Och, ja. Okay. Hur är samarbeten med exempelvis Måns Möller och David Batra? Det är ett bra samarbete. Jag jobbar ju nu med Måns Möller, till exempel med omogna killar. Mm. Jag, han och Patrik Larsson. Vi ska åka nu, alltså nu är på turné över hela Sverige. Jag och Måns Möller. Och så får vi se hur det blir. Han är jättejobbig att göra med. Nej, men vi är så nära kompisar. Och så när man är så nära kompisar så blir man ju som nästan man och fru. Alltså, det blir ju jättejobbigt. Alltså. Han bara, nej vi ska hit. Och jag bara, nej vi ska dit. Och han håller kartan upp och ner. Han hittar ingenstans. Och, ah. Jag gillar honom, men han är pain in the ass. Har ni kul på jobbet då? Va? Har ni kul på jobbet? Jag har jättekul på jobbet. Jag älskar ju mitt jobb. Och jag är jättetacksam att jag får göra det jag tycker om. Det är inte alla som får göra det tyvärr. Men, så jag är jättetacksam. Och så försöker jag alltid göra folk glada. Mm. Och få folk att tänka till. Mm. Och kanske tänka nytt. Men det vet man ju inte. Utan jag älskar mitt jobb. Jag är jätteglad över det. Mm. Vad är din största dröm? Min största dröm är att det ska bli ett fritt Kurdistan. Sen är det att få Sverige att bli roligare. Och mer jämställt och mer rättvist. Det är min största dröm. Vad vill du göra i framtiden? I framtiden vill jag bara hänga i en hängmatta och bli tjock och glad. Och bara äta och bara ligga där och bara... Så. En öl till, tack. Ja, men du har druckit 14. Jag dricker vad jag vill. Och så blir jag som ett barn och bara... Med en vuxenblöja så jag kan bajsa på mig utan att resa mig. Jag vill bara sitta där och bli glad och tjock. Ja. Sista. Och barnbarn som springer runt omkring och bara pappa, farfar luktar bajs. Okej. Igen. Vad gör dig unik? Vad gör mig unik? Mm. Jag tänker så här. Varje människa är unik på sitt sätt. Mm. Och i det så är du inte unik. Alltså, om vi alla är unika så blir ju ingen unik. Nej. Men det är sagt också, så ska man också ta vara på sig själv. Mm. Man ska ta hand om sig själv. Man ska vara snäll mot sig själv. Och försöka utvecklas. Och inte glömma att vara snäll också mot andra. Mm. För att precis som vi alla människor är. Man vill ju inte bli behandlad illa. Då ska man ju inte heller behandla andra illa. Och ofta så behandlar man sig själv illa. För man är taskig mot sig själv, man tror inte på sig själv. Man tycker att man är kanske lite dålig på det här. Eller lite sämre på det här. Ibland tycker man inte att man är snygg. Och ibland tycker man inte att man kan gå rätt. Man är inte tillräckligt lång eller tillräckligt rakt hår. Eller tillräckligt krulligt hår. Man är alltid på sig själv. Och det är lite taskigt. Mm. För man är unik. Och i det så ska man också ta hand om sig själv. Och tycka om sig själv. För lär du dig tycka om dig själv. Mm. Då finns det jättemycket kärlek att ge till andra också. Så ja, vi är unika. Så ta hand om varandra. Jag tänker mycket på mig själv, hur jag är. Vad som är unik. Vad sa du? Jag är bra när jag tänker på vad jag blir unik utav. Vad du blir unik utav? Ja, alltså jag blir unik för att jag är bara jag mig själv. Ja, exakt. Var dig själv för alla andra är upptagna. Okej, det var alla frågor. Ja. Vi vet att du ska måla på vår sändtavla som är där. Okej. Okay. Du ska få måla precis vad du vill på vår sändtavla. Okej, okay, då gör jag det. Jag får måla vad jag vill. Ja, precis vad du vill. Oj, det borde vi inte ha sagt. Inget
Någon normalt bara. Någon normalt? Ja, inte. Kolla på mig och säga någon normalt, det går ju inte. Jo. Nej. Ni får skylla er själva, jag fick måla vad jag vill. Ja, jag ska måla vad jag vill. Ja, tack! Hej. Hej Alex, hej. Just det, var du nervös att komma hit idag? Jag var jättenervös. Alltså jag vet ju inte vad ni ställer till med och vad ni ska hitta på. Och, men det var en av mina roligaste intervjuer hittills. Så jag är jätteglad att få komma hit. Tack, verkligen. Varsågod. Hur tycker du att dagen har varit? Jag tycker att dagen har varit jättebra. Ni har varit jättesnälla. Ni har tagit hand om mig som gäst och ni har visat mig runt och det uppskattar jag er för. Och sen så verkar ni trivas här och det gör mig också jätteglad. För att man blir glad när man ser glada människor. Mm.